Den där emellan. Nu skulle du vara med på film här. Nej. Jo, det måste du ju eftersom man har fått en egen mobil av dig. Har du fått en egen telefon av Rosita? Fast på grabfåglen. Har du en egen telefon nu? Behöver du inte ta alla våra? Du får säga tack då. Elvis. Du får säga tack. Och så har du fått en fin boll. Och en hel påse till. Titta. Mina nycklar. Ja, titta. Eller typ nu är det rullast. Ja, han ska ha en egen telefon tydligen. Jag kollar så fint. Titta. Ankan, titta. Ja, jag han kan sitta här och titta på din telefon. Kolla. Ja, alltså här var ju massa sånt. Han ska inte ha någonting annat än den nu. Han retar ju sig på min telefon. Ja, men det är nu har du en egen. Ja, den är precis lika min. Så det, nu blev det helt okej. Okay. Ja, Ankan, ja.